Första är först ut är Stampen. Vi har Rickard och David, Kristoffer och Andreas, och det är Stampen ihop med MVM Group som har gjort ett faktiskt jättespännande hack som handlar om prediktion. Det här låter ju ganska seriöst, va? Prediktion av målgrupp, engagemang och konvertering. Detta vi alla brottas med. Och prediktion är ju förutsägelse när någon jobbar helt enkelt. Hur kommer detta att gå? Så välkommen. Ja. Tack. Ja, hallå, Andreas Karlsson heter jag. Jobbar som systemutvecklare på Stampen. Och ja, vi har ju som sagt tagit fram i alla fall en prototyp på en förutsägningsplugin här till Writen. Så vi har en artikel här som ännu inte har någon metadata. Liksom. Det är inga kategorier eller taggar eller någonting. Och då har vi lagt till en flik här uppe. Där jag då vill kunna se potentiella, unika besökare, totala besökare, hur länge de stannar. Hur många som kanske köper baserat på artikeln, ålder, kön och lite olika vyer så. Så det här är tomt nu och det här är baserat helt och hållet på artikelns metadata. Så att om jag går in bland taggarna här och lägger till sport till exempel, så går det iväg ett anrop och när det kommer tillbaka så kommer vi få lite data i den här rutan. Kan ta några sekunder, men eventuellt så dyker det upp. Så där. Så då ser vi baserat på den taggen då, fotboll i det här fallet. Så är det potentiella besökare, unika och så vidare. Statistiken syns här. Genomsnittlig ålder, hur många kvinnor, hur många män och så vidare. Här är det ungefär 50-50 då. Och så ser vi här hur många som är prenumeranter, hur många som är icke-prenumeranter, totala besökare och så vidare. Och det här är väl inte på något sätt satt i sten, utan man kan väl modda lite själv vad man vill se, hur man vill se det och så vidare. Men tanken är att baserat på liknande metadata då, i form av taggar och kategorier och sådär, att man ska kunna se ungefär vad man kan förvänta sig för engagemang på artikeln. Så det är väl det. Fantastiskt fint ju. Alltså en fråga, vad är det du connectar till som gör det här möjligt? Har alla sådana här mycket data att man kan göra detta? Nej, utan det är väl väldigt baserat på vart datan sparas och vad man har för infrastruktur där. Liksom. Och i vårt fall så pratar vi med en API hos MVM. Som gör beräkningarna och skickar tillbaka den färdiga datan helt enkelt. Då. Mm. Någon som har någon spontan fråga? Vi hinner med det. Nej, då tackar vi så jättemycket. Mm. Fantastiskt. Tack. Hörrni, vi går raskt vidare till ett Infomaker-team. Det är några av våra webbutvecklare. Som har jobbat med automatisk beskärning av bilder. Helt enkelt att ta fram hur kan jag utan manuellt arbete göra en lämplig beskärning av en bild utan att jag sitter och klickar i något verktyg. Så vi lämnar över till dig, Henrik. Ja, hej. Vi jobbar som sagt på Infomaker då, och dagligen så jobbar vi med vår webblösning som vi heter Everywhere. Och i den så har vi en tjänst som heter ImEngine som är en bildbeskärningstjänst kan man väl säga. Och vi tänkte att under det här hacket då så skulle vi undersöka hur kan man göra en bättre automatkropp. Och slutsatsen var väl egentligen att vi vill i bilden då hitta intressant data och se om vi utifrån den kan göra en kropp. Så att vi börjar med att försöka identifiera ansikten helt enkelt. Och när vi har gjort det så räknar vi ut var i bilden som fokus borde ligga. Och ut efter det så gör vi sedan en kropp då. Så vi kan se lite olika exempel på vad OpenCV som Libet heter då, som vi använder har hittat i de här olika bilderna.
Så Henrik, det vi ser här, det är inte ni som har ritat fyrkanterna, utan det är helt enkelt en beräkning eller algoritm som gör det här. Exakt. Vi skickar egentligen bara in bilden till OpenCV-libbet då egentligen. Och sen får vi tillbaka rektanglar med data på var den har hittat intressanta prylar i bilden då egentligen. Om vi inte hittar några ansikten i bilden så försöker vi istället hitta feature points, kallas det för. Och det är ofta där det är stor kontrast i bilden eller liknande. Och sen gör vi en liknande uträkning utifrån den datan då. Snygg app! Precis. Och det funkar lite sådär som ni ser. Vissa bilder blir inte jättebra. Men vi tror ändå att vi kan få till en bättre automatcrop. Det finns ju vissa bilder som man fortfarande kommer behöva lägga manuell beskärning på. Men jag tror ändå vi kommer komma ganska långt med att kunna identifiera ansikten och så vidare. Väldigt spännande. Många av er vet att ni använder automatkropp eller softkropp idag via den här typen av verktyg. Och det är ju jättespännande att kunna göra en förenkling såklart av det. Skulle du gå att använda i verkligheten, Henrik? Ja, det tror jag absolut. Det tar ju lite längre tid. Det är ju lite mer prestandakrävande såklart. Så man får väl fundera lite på hur man ska lösa det. En variant är att man lägger på det som metadata direkt i källan där bilden finns. Och sen använder man det vid beräkningen, vid visningen sen. Men ja, det går ju på lite olika varianter. Men jag tror absolut att det kommer gå att använda. Spännande. Någon kommentar eller fråga? Då tackar vi Henrik och teamet. Hörrni, vi går vidare. Vi flyttar oss till lite AI-funktioner. Vi har iMatrix här som har ju en taggnings- och kategoriseringstjänst. Som jag tror man har integrerat i vårt digitala skrivverktyg på ett riktigt angenämt sätt. Så vi lämnar över till er för en härlig demo. Ska ha mikrofon. Ja. Bra, du skulle ha en mikrofon här, men då kan jag prata lite här som jag har. Ja, vi heter då iMatrix, det är jag som John, här Kristoffer. Och vi har... Du kan ta över där då. Hör ni mig nu? Tack. Ja. Jo, det vi var här för att göra var att skriva ett writer-plugin till vår analystjänst som vi kallar Imagine 42. Och det ni kommer få se här är ett enkelt demo på automatisk taggning av text. Och nu låter jag John ta över. Ja. Som vi ser här till höger så har vi vårt plugin som då är givet en artikel, tillsätter metadata i form av taggar och även visar vilka taggar som hör till den artikeln. Och vi har även några rubriker här på olika typer som vi har kategorier, ämnesord, platser, personer och organisationer. Men jag börjar skriva lite här så ska vi se vad som händer. Så, då valet närmar sig är det dags för partiledardebatter och Jan Björklund och Stefan Löfven ska debattera i Almedalen. Och då ser vi att vi kategoriserar det med politik och att det handlar om partiledardebatt och att man pratar om platsen Almedalen och personerna Jan och Stefan och deras partier. Vi tar ett litet exempel till. Då maj månad har varit så fantastiskt väder så har många restauranger i Kalmar öppnat upp sina uteserveringar där man kan njuta av en måltid i solen. Och det ser vi att vi kategoriserar nöje, matdryck, uteserveringar, solrestauranger och att man nämner platsen Kalmar. Och självklart så kopplas det här ihop med era existerande taggar i systemet som vi kan se här på första sidan. Att vi har liksom kategorier och taggar där. Så det var allt vi hade visat där.
Så man får helt enkelt den här automatiska taggningen och fungera i sitt eget tagguniversum. Ja, precis. Supersnyggt. Mm. Tycker vi med. Mm. Vi ska ge oss vidare. Någon talare pratade, någon hade någon fråga igår om mobilen då, när den dör ut. Vad händer då? Vad ska vi pyssla med? Hur interagerar vi med hela den här digitala världen? Vi har Johannes och Emil här. Det är från vårt app-team på Infomaker. De kommer att visa en, här är teasen, en smart assistent får konsumera lokala nyheter via röststyrning. Här behövs inga mobiler. Det är liksom efter mobilen eller parallellt med. Vi lämnar över till er, Emil och Johannes. Jag heter Emil, med mig har jag Johannes. I vanliga fall så jobbar vi på app-teamet på Infomaker. And that's it. 5 minuter går fort, så vi kör egentligen bara. Hand upp, alla som vet vad detta är för någonting. Det är inte alla. Om ni kollar runt på en gång till, hand upp alla som vet vad det är. Det är helt okej att inte veta vad det är. Detta är en smart speaker. Just denna är Google smart speaker. En sån kan man använda till och egentligen att ställa frågor. Man kan prata med den istället för att som på sin telefon hålla på och trycka runt och välja grejer. Så pratar man med den direkt. Vi har faktiskt med en sån idag. Så ett exempel kan vi göra då. Hey Google, tell me a joke. Why can't you trust an atom? Because they make up literally everything. Ja. Så kan man göra. De här finns redan idag. Är inte alls konstiga. De här kan man köpa nu, Emil, eller? De kan man köpa. Det är bakat en 1&1. Ja, eventuellt finns det till och med där. De kan inte svenska än. Det är väl det man ska tänka på. Detta är då nästa generation. Då får man en skärm med. Presenterar lite rikare innehåll. Men det är fortfarande samma pryl. Man står i köket och man frågar hur kokar ett ägg? Så här kokar ett ägg. Bra fråga. Jättebra. Men de flesta av er har redan den här. I er telefon så finns det en app med en smart assistent i. Man kan fråga om sina flygbiljetter och om när 1&1 öppnar om man nu vill till 1&1. Ja, eller, jag vet inte, vi hade nu andra bra exempel. Väder, flygtrafik, timers. Den läser din Gmail, den kan ditt liv. Den finns redan, bara att köra. Och då kan man undra varför vi står egentligen och pratar om det här. Vi ska se, nu tjuvkikar jag lite mina anteckningar bara på det. Ja, men det var ju så här att vi frågade Jonas Dahlin om vi fick låna lite nyheter av Guta Media. Och han sa, ja det är klart ni får göra det Emil. Och eftersom vi i vanliga fall är på app-teamet så tänkte vi, ja men vi kör någonting liknande där. I apparna så har de någonting som kallas för ja, toppnyheter, utgåvor. De har lite blandade prylar. Och då tänkte vi att de grejerna kan man ju komma åt i en smart speaker istället. Så då tänkte vi köra en demo. Då får jag en gång till skylla mig själv som tror att det är en bra idé att köra 2 skärmar när man har 5 minuter på sig. Men vi kör. Johannes som pratar en tydligare svenska än vad jag gör för ta vid lite här. Ska jag försöka med 2 skärmar också, det blir svårt. Okej, men då säger vi så här till den att vi vill prata med lokala nyheter. Och då kan man ju tro att det här var egentligen bara någonting som vi hade hårdkollat in. Så för att visa det så har vi ju som apputvecklare också tagit med oss Gutas barometerapp. Och det råkar stämma överens kan man säga att Peter tränar precis samma nyheter. Och då kan vi fortsätta. Vi skulle vilja ha lite fler nyheter. Finland är 2 och Seta kvar än Mike Hedberg. Petra Lindhammar är årets bästa spelare. Bad om en lekes i raskan. Det är lite coolt är det ändå. Sen så kan vi ju lyssna, alltså, vi vill ju liksom få en artikel uppläst för oss också. Vilken vill vi ha då? Vi kanske vill läsa om finländare. Yes. Läs upp den första för oss. Ja, just det. What Läs upp nummer 1 för oss.
Vi försökte lära dem detta, men det gick inte. Ingen såg det. Finland är till KVC tack vare Mike Heber 39.992.500. Det vi ser på höger sida då också att om ni skulle köra den här IA-telefon just nu så skulle ni få upp texten som snabbt försvann tillsammans med bild, tillsammans med rubrik och i botten en länk som man går till bara en sida. Elegant! Och jag vet inte om vi får, men ja, vi har nollat över tiden redan, så vi gör så här, då kör vi demo på riktigt. Och då är det ju självklart, man kan inte ha en Google Home utan att prata med Google Home och hålla på i något webbfönster istället. Så, okay, Google, talk to local news. Sure, here's the test version of local news. Greetings, I am your personal news anchor. Do you want me to read you the news? Yes, please. Today's top news, Kalmar Sodra replaces the coach. The bus driver is prosecuted after the accident. High-level seniors get criticism directly. Det vi gjorde nu var dessutom att vi passade på att översätta live artiklarna som råkar ligga i toppenheter på bara just nu. Tack så mycket! Vi välkomnar Concede. Concede som är ett konsultuppdrag som finns på ett antal ställen i Sverige. Kan hjälpa er med utvecklingsprojekt av olika slag. Vi är jätteglada att ni har joinat vårt hack här. Och många av er pratar om modernare webbteknik och det är precis det som Concede har jobbat med. Det populära buzzwordet headless frontrendering. Otroligt trevligt. Mm. Så välkommen. Tack så mycket. Ja, jag heter Johan Runesson från Concede. Vi är tre stycken här. Andreas Miranda är med mig också. Och vi är från Ljungbykontoret. Och vi har tittat lite på, ska man säga, en liten modern approach för att bygga en webb. Det vi ser här vi är en väldigt simpel nyhetssajt. Startsidan har vi lite nyheter som vi plockat från oss. Som kommer från en WordPress-sajt. Och det som händer är att själva sajten renderar allting själv, hanterar allting själv. Vi kan plocka data varifrån vi vill. Och klickar vi på någonting så hämtar vi bara informationen vi vill ha och rendera i användarens dator. Så det går att få en blixtsnabb sajt på det här sättet. Plus att vi då får tillgång till att animera. Vi behöver inte göra riktiga sidladdningar. Vi kan ha en transition mellan sidor. Vi kan bläddra. Vi kan... Det är egentligen bara fantasin som sätter gräns. Vi la in en liten integration med närmsta webbkamera kan man få upp. Så den känner av utifrån artiklens position. Vi har... Infomakers API. Så på denna fliken så hämtar vi data någon helt annanstans ifrån och renderar upp den. Vi passade på att testa och i och med att artiklarna vi hade med oss har koordinater satta på sig så känner den av nu att vi är i Kalmar. Den hittar nyheter som är hyfsat i närområdet. Vi kan flytta den här mot Växjö till. Då får vi upp två nyheter där vi. Från Ljungby och sen Tech Hints med Brian, vår kollega i Växjö. Klickar vi in där vi så får vi upp taget i Växjö som webbkamera. Det man också kan göra när vi bygger på det här sättet är ju... Det är ganska lätt att få ut det här som en webbapp istället. Så vi kan ha den i telefonen installerad stort sett som en vanlig applikation. Så får vi upp samma sak i helskärm utan webbläsaren runt omkring.
Det går att lägga in offline-stöd, vi kan spara nyheter som vi läser i tunnelbanan om vi inte har någon uppkoppling. Det går att göra väldigt mycket. En liten sak vi hackade ihop nu i förmiddag som inte hann med att landa helt. Men om man tittar på augmented reality så skulle vi kunna tänka oss att har vi det här i en telefon så kan vi filma framåt och lägga nyheten ovanpå. Så ser vi var vi går när vi går på stan och läser. Det är superbra. Så ja, det var vad vi hade. Johan, tack så jättemycket. Verkligen trevligt. Många av er är ju verkligen diskuterar precis den här sortens webbpresentation. Och ni ser, här har vi jobbat i 20 effektiva timmar, en grupp. Man kommer, nu är det ju tack, och en del är liksom inte så snyggt som man skulle göra i verkligheten. Men att det går att bygga, det är ju ingen tvekan. Jättestort tack. Jag kan väl nämna som sådana system som Writer, där den är i grunden helt frikopplad, så är den ju ett väldigt bra verktyg att bygga sånt här med. För den blir väldigt, ja, man har inget CMS i bakgrunden som vill rendera, utan vi har data. Sen kan man göra vad man vill. Vi är alla på väg. Frikopplad värld. Inget hänger ihop och ändå funkar det. Fantastiskt trevligt. Tack så mycket. Tack. Hörrni, vi säger välkomna till nästa som är Joakim. Joakim är en produkt av förra årets hack. Det hacket bolagiserades till Elysium AI. Och vi har glädjen att se Johan presentera, eller Joakim presentera ytterligare fräscha, fina saker för oss idag. iAssistant, AI-baserad assistent för reporten. Ja, perfekt. Vi jobbar som sagt med AI-lösningar tillsammans med Infomaker bland annat. Och vi tar vanligtvis fram taggar och koncept och kategorier och liknande baserat på AI. Men idag tänkte vi bygga något lite annorlunda baserat på det. Så vi har använt våra egna API-er tillsammans med en massa andra API-er och gjort en mashup som har blivit en assistent. Som jag tänkte försöka realtidsdema här, så vi får se. Det är på riktigt menar jag, Jocke. Det är ingen fake. Det här är inget fake, utan vi kör. Så vi planerar att jag ska skriva en artikel som inte har jättemycket koll på. Så vi börjar med lite rubriksättning och då går AI igång och jobbar och börjar plocka ut entiteter och allting utav det här och börjar slå upp det vi hittar mot till exempel det här Wikipedia. Så vi får fram lite data om just Ingvar Kamprad. Vi hittar också en bild. Schysst, den är ju Creative Commons så den vill vi använda i vårt dokument. Så då lägger assistenten till det i dokumentet och allting. Och då ska vi säga, då står det också att han är född i Pjetteryd. Ingen koll på... Det ligger ganska nära Älmhult. Jag ska bara se om det går. Och nu märker han att jag fortsätter skriva om Inga och Kampad, så då föreslår han att jag ska ha den som en koncept såklart på mitt dokument också. Så det vill vi ha, så slipper jag tänka på det sen. Och sen föddes han i Pjetteryd, vad det nu är. Men det berättar han här då, att det är en småort i Älm. Så, ja, men vad bra. Sa ju det. I den lilla byn, Pjetteryd. Och grundade IKEA redan. Nu har jag inte stängt på när det grundades, men det researchade den också såklart. 1943 var det ju. Sen kopplar han lite företagsdata och liknande på det här. Så när den hittar ett företag så kollar han bland annat moderbolag och lite omsättning och sånt. Och i det här fallet så var det intressant att tyckte han att IKEA ägs av Inka Holding. Så då föreslår han att jag ska skriva det också i mitt dokument. Då. Den plockar också upp lite information och den hittar IKEAs hemsida om jag skulle vilja gå in och läsa lite mer. Då. Så den helt enkelt hjälper dig att researcha och göra det här metadataarbetet fast på ett, med ett mer flöde. Ett annat exempel skulle kunna vara om jag börjar på en notis och vill fortsätta.
Så här hittade jag då också att det är Kalmar det handlar om, och jag får en karta som jag kan lägga dit för att jobba vidare. Den ser också att artikeln handlar om brott, lag och rätt, och det stämmer ju, så då ville vi kategorisera den automatiskt som det. Vi får även upp att det är ju en händelse som har hänt här i Kalmar då, så då slår vi upp alla polisrapporter från Kalmar och lyckas matcha här mot två som skulle kunna passa då. Bland annat den. Så tanken är att den här assistenten använder all den här informationen som plockas från AI och gör det mer användarvänligt och som ett hjälp istället. Ja. Det var det vi hade. Ja, vad sa vi om den? Lätt galet, men här och nu. Mm. Och det är ju precis detta det handlar om. Det blir assistenter, osynliga bakgrunden, jobbar. Hela världen är full av precis sådana teknik som man kan använda själv. Fantastiskt, Joakim. Någon som har någon fråga, kommentar? Då säger vi tack till dig, Joakim. Tack så jättemycket. Så gör vi nämligen så här att vi raskt och lätt flyttar oss över till ett team från Infomaker. Vi har Jakob och vi har Kristoffer som till vardags inte jobbar med tvärtom, tror jag, mot vad de ska prata om här. Här pratar vi om personaliserade nyheter av ett backend-killarna. Så varsågoda. Tack så mycket. Jakob heter jag, det här är Kristoffer. Vi jobbar i vanliga fall med någonting som heter IMID. Och det är en ny inloggningslösning som kommer i höst från Infomaker. Men till det här hacket så vill vi ta på någonting annat. Och vi har labbat med personalisering för läsare, men att göra det privat. Och vi använder machine learning också då, som är hett nu. De vanliga lösningarna som man har är att när du surfar på en sajt så samlas all data in i något stort kluster någonstans. Det samkörs med andra och ut kommer det någon rekommendation att det här är intressanta artiklar för dig. Som användare så är det ett stort svart hål. Jag kan ju hoppas att den här datan hanteras på ett bra sätt, men jag har ingen aning. Och även de som driftar de här systemen kan ha buggar, man kan ha config som är konstig, eller man har en användare eller en anställd som kanske läser ut det och lägger det på Flashback. Så att det är ju inte, som använder inte det här en helt kanontrevlig känsla. Även om man klickar okej. Precis. Ja. Som man alltid gör. Så det vi gör är att vi kör allting på användarens enhet istället. Vi samlar in statistik på vad användaren gillar, men vi skickar aldrig iväg det. Istället så matchar det mot artiklar som användaren läser eller som finns i flödet. Och det vi kommer köra här sen är en webbapp, men det kan lika väl vara en mobiltelefon i en app. Och det matchar väl med GDPR. GDPR är inte ens inblandat i det här, för att användaren äger all data. Det är på min device. Om jag kastar datorn så är det borta och jag kan gå in och titta på det och sådär. Och tekniskt det vi gör så är att vi lägger in ett skript. JavaScript är någonting man använder för att koda att det ska röra sig lite trevligt på hemsidan, på framsidan. Och den möjliggör att man kan, vi kommer dela med det här sen så får ni se, men man kan säga det här är intressant, det här är inte intressant. Vi bygger en modell och nya artiklar matchas mot den här modellen och så visar vi att det här är nog intressant för dig, det här kanske inte är för dig. Och vi har gjort det här igår, så att vi har inte så mycket data vi har tränat den med. Så det kan se lite yxigt ut, men ju mer man information man ger till den, desto mer lär den sig. Och demot här, vi kommer köra på 24 Kalmar. Och man kan undra sig varför vi använder just dem, men en grej är att det är helt öppna artiklar. Så det är bara för demo. De har också någon kul grej som vi upptäckte igår när vi skulle se vilken sajt vi skulle testa det på. Att de lägger ut alla artiklar, finns i ett fint datastrukturformat på första sidan. Så det är lätt att prata med Kalmar 24 egentligen. De vet inte om att vi har gjort det här. Nej. De har inte sett det, de kan inte se att vi ens gör det. Det görs bara på min dator. Jag går in på sidan som vanligt och sen lägger min dator på den här personaliseringen. Det är din personalisering med din algoritm. Ja. Det är lite som att jag i min dagstidning hemma skulle markera in att de här artiklarna tycker jag om. Det är liksom samma princip.
Vi skulle kunna göra det här på vilken tidning som helst. Det är bara en liten anpassning på systemet egentligen. Och som sagt, Kalmar 24 kan inte säga att vi har gjort det. Hade vi gjort det på Baran hade de heller kunnat se det, utan det sker bara på min dator. Så vi, liksom inte, vi har inte hackat, vi har inte gjort någonting annat starta dem på något vis. Utan det är bara som en vanlig webbläsare i deras ögon. Ja, ja. Precis. Nu ska vi se, nu har vi lite roliga skärminställningar här. Men så här ser Kalmar 24 ut i vanliga fall. Det är en helt vanlig nyhetssajt. De har precis lagt till nu att man kan... vad vi vet så används internet till personalisering, utan det är med att man kan likea och så kan man se om man har likea det. Men det vet vi inte, det här svarta hålet då. Så vad vi har gjort, när man går in på den och har vår lilla plugin påslagen, så får man en sån här liten bar som visar hur intressant den här artikeln antagligen är för mig. Artiklar, den här, vi har också lagt in den här lilla grejen. Den visar vad jag har röstat på den här. Och om det står nolla där, då har jag varit inne i artikeln, men jag har inte sagt att det här var intressant eller ointressant. Så att det, vi har det som neutralt. Vi klassar då i tre klasser, och det är intressant, neutralt och ointressant. Den här har jag varit inne och klassat och satt det är intressant. Jag har läst lite olika grejer här. Saker som jag inte har läst så står det oläst, men jag har läst väldigt mycket här. Här till exempel. Den här har inte jag läst. Men jag har gillat. Det är du som mycket. Säger att den är oläst. Ja, precis. Ja. De, det är vår modell. Då, eller min du har inte modell. Lämnat ifrån dig någon data till Kalmar 24 än? Ingenting. Nej. Men om man öppnar upp en artikel så har vi också lagt in de här små rutorna då. Och det finns ju bara på min dator, ingen annanstans. Och sättet då jag kan lära min modell är att säga att ja, men det här var intressant för mig. Och då kan man också se när modellen tränar om och när den kör artikeln genom här. Ja, men då förstår jag att det här var intressant för dig. Jag kan likadant då ändra tillbaka och säga att det här var inte alls någonting för mig. Jag följer inte Kalmar eller Kalmar FF så mycket, så jag har ogillat lite grejer här, eller ointresserat grejer. Och då ser man att det är ganska mycket rött, eller det, ja, det kanske är neutralt. Medan blåljusgrejer då har jag gillat lite mer. Och då är det tydligare här att det är saker jag gillar. Och ju mer du använder den här, desto smartare blir den, desto mer lär vad du tycker är intressant. Och det är, vi ser ju väldigt mycket fördelar med att hantera det på det här sättet. Användaren blir ju verkligen ägare till sin data. Vi kan lätt lägga till små visualiseringar av varför vi tror att du är intresserad av det här. Vi kan ge dig möjligheten att justera din modell mycket mer specifikt. Och vill du kasta den så är den borta. Och som publicist så slipper du hantera den här datan. Alltså man ska se sån här personlig data som någonting man inte vill pilla med. Du kan fortfarande samla in statistik på många läsare du har, precis som du gör nu. Vi har liksom inte stört 24 Kalmars hantering överhuvudtaget. Vi har bara lagt till någonting som hjälper oss att läsa nyheter på ett bättre sätt. Det är heller ingen serverkostnad. Om vi ska skicka iväg det här och cruncha det centralt, så är det en kostnad förenat med det. Här blir det på min dator och kostar ingenting. En nackdel som finns är att vi kan bara köra den här modellen på artiklar som finns på min enhet. Så vi måste få ner artiklarna hit. Men även om vi skulle ta en hel veckas publicerade artiklar, den datan vi behöver, så blir det väldigt lite. Och det motsvarar med att jag skulle se en bild någonstans. Så att i realiteten så är det väldigt, väldigt lite data som behövs. Vi har lite vidareutvecklingssteg på det här. Vi skulle kunna automatiskt lära oss hur det är, gillar en artikel eller inte, genom att se om du scrollar igenom den, hur lång tid du spenderar istället för att bara klicka. Och just nu har vi inte en visualisering varför vi tror att du gillar den här artikeln eller varför inte. Man skulle också kunna göra så att vi skulle kunna ha ordningen på artiklarna på min dator eller puffa någonting större eller mindre. Och sen skulle det vara trevligt då med att ha något system där vi kan ha vår modell delad mellan olika enheter utan att någon annan ska behöva tillgång till det. Och är någon som är nyfiken så får ni gärna komma och prata och fråga. Superfint hörni. Stor applåd tycker jag. Hörni, vi går raskt vidare. Vi ger den här ett litet tryck. Så fortsätter vi med ännu ett Infomaker-team. Och det är Tobias och Peter som har gett sig på bilder
och se, kan man göra någon slags assistent för att hitta bilder när jag skriver min artikel? Vi lämnar vi egentligen över till Tobias. Ja, hörs jag. Ja, bra. Ja, det är vi. Det är Peter. Då måste jag vara Tobias. Vi jobbar för Informatik i Kalmar med Writer i USA. Ja, vi har märkt så många andra att AI verkar vara hett. Så då tänkte vi gör ett hack med AI helt enkelt. Vi tänkte just på den här utmaningen. Att som reporter sitter man där och vill få en text fort. Och då kan man inte riktigt sitta där och kolla vad det finns för bilder. Utan det tänkte vi att vår AI då skulle hjälpa till med. Mm. Och som ansats gjorde vi så här att artiklar har ju taggats upp ganska fint av någon. Och, eller något. Eller något, som vi nu har sett. Och det finns också någon eller något som har valt bilder då, till den här artikeln. Och då har vi en ganska bra upplärningsdata där. Någon har ju valt bilder till artikeln och taggar. Så tänkte vi, då bränner vi igenom 1000 artiklar från ett mediehus som ni kanske kommer se sen vilka bilder vi hämtat ifrån. Kanske borde frågat om låda förresten. Ja. Ja, vi går rast vidare här känner jag. Men det den gör då, vår modell, är att den tittar på lite delar av artikeln som den försöker lära upp med taggar. Så att då kommer den då inse att sådana här artiklar passar bra till sådana här taggar. Så det är steg ett. Och sen i steg två, som vi tar nästa bild, så har vi då kopplat ihop de här bilderna som finns till artikeln och lagt dem på de här taggarna. Så att vi tycker då att sjukhus passar ju bra ihop med ambulans där till exempel och samhälle. För det är ju det, de bilderna som hör till den artikeln. Och musik till exempel har de där bilderna. Så det är inte bilden inga taggar utan den bara ser ut på ett visst sätt. Ja, just det. Taggen är kopplad till artikeln. Och det är det vi utnyttjar sen när vi då ska skriva en artikel. Att vi kommer då skriva en artikel som ser ut som en annan typ av artikel. Och då hittar den då taggar som sen vi kan matcha mot bilder som är färdiga. Ja, det är dags att visa lite. Så här har vi då börjat på en artikel. Musik i Kalmar sommaren 2018. Så har vi då gjort en liten plugin här i Writer. Som då kommunicerar med vår AI. På ett... det är i prototypstadiet så den inte är jättevass i snabbhet så att säga. Men resultatet däremot tycker vi ändå är ganska bra. Så har den då... Som sagt, klassificerat den här artikeln och så hittat taggar som då motsvarar musik och Kalmar och så vidare. Ja, precis. Den tar ju texten löpande här medan man skriver. Men eftersom vi inte har optimerat det här så tar den för varje tecken. Jag skickar varje tecken till vår långsamma AI så det blir inte jättebra. Den hänger inte med riktigt med nu, Tobias. Ja. Men vi kan prova en annan artikel där. Förövare ringer polisen, kan vi se. Då borde vi i alla fall få andra sorts bilder. Sen förövar hur de ser ut. Mm. Okej, okay. Det är spännande. Och då får vi lite bilder som har då hamnat i artiklar som handlar om polisen och brott och straff och sådär. Som de då har jagat upp, eller letat upp med det. Mm. Sen, ja... Det är väl just nu. Får vi fundera på framtiden hur vi kan snabba upp det och hur vi kan få lite bra feedbackloopar på det här så att man sen kan välja ifall det var en bra match eller inte så att man kan lära upp AI framöver. Ja, vi ser vilken data vi borde träna med oss. Ja, det är mycket att kika på. Men i alla fall, konceptet verkar lovande, tycker vi. Ja. Spännande killar. Säger vi jättetack. Hörrni, vi går raskt vidare. Nästa är Tansa och Kjetil från Norge som
kommer att visa hur Tansa kan integreras och användas i den digitala writern. Vi har fejkat lite faktiskt för det här hacket. Vi har haft en remote person i Indien som har hjälpt till också med det här hacket. Så det är lite fejk, men ändå på riktigt. Så. Ja. Där vet du. Börja se lite grann om oss. Tansa Systems har hållit på sedan 95 och lage lösningar för korrektur, så vi kan avstavning och ja, och avancerad stavkontroll. Det är det kunderna våra använder vår lösning till. Och någon av kunderna våra är The Economist, Financial Times, Nikkei, China Daily. Vi har alla Robert Murdoch sina aviser och magasiner i Australien som dagligen brukar våra lösningar. Vi är stora i Norge. Vi har också en del kunder i Sverige. Men det vi har gjort nu, det är att vi har lagt en tillpassning till Writer. Och det som är felles med i våra verktyg, det är att det är ett serverbaserat system, enten om det är on-premise eller upp i skyen. Och då är det möjligt att, vad ska jag säga, prata med helt bort här på grund av tekniken. Och då är det möjligt att bruka det i många olika verktyg. Så vi har olika API:er. Det vill säga att du kör det i Writer, du kan köra det i WordPress, du kan köra det i en nettläser, du kan köra det i Word, InDesign, InCopy och så vidare. Men nu har vi också lagt en tillpassning till den nyaste Writer. Det har gått kämpefint. Och på grund av skärmupplösningen så får jag en meny som inte faller helt på plats, men vi finner i alla fall svensk skollista här. Och då sänder jag via min mobiltelefon den texten som är på sidan till en server som står i Oslo, och så får jag ett svar tillbaka med förslag till rättelser. Och då finner lösningen någon dubbla mellanrum, felaktig mellanslag som det vill heta på svensk, för komma och att det ska sättas in ett mellanrum efter punktum. Så jag kan både se var i texten det är nede i denna dialogboxen här, och jag kan se det ute i texten. Så det är en liten markering där uppe. Så kan jag gå igenom. Och vi kan också lägga in sånt att hvis det är fyord, ord som vi föredrar att bruka, så kan vi lägga in det i lösningen. Så vi kan analysera upp till 10 ord och komma med förslag på vad som är rätt. Ja. Nu har jag gått igenom texten, så är det egentligen bara att trycka accept eller acceptera på alla rättelser. Och så det gör jag. Det är typiskt demoeffekt. Jag körde i stad och då fungerade allt som det skulle. Men nu har vi genomfört alla rättelser i texten, så vi ser nu köra på nytt. Så ska han då inte finna demoeffekt. Det är inget problem, vi är vana. Ja. Ja. Så nu fann han inte någon fel i texten där alla rättelser som jag föreslog genomfört. Fint. Jättetrevligt. Man kan säga att detta är också en trend. Från början var man ju, vad gäller digitalt, har man ju lite försummat, tycker jag, den språkliga kontrollen och kvaliteten. Men nu har ju det blivit verkligen en huvudkanal. Och då ser vi precis den här typen av verktyg som Kjetil och Tansa har otroligt betydelsefull. Så det är väldigt, väldigt, väldigt trevligt att se. Hallå, jag vet att det har brukt hönspel och det fungerar säkert bra för någon, men det vi gör där är att göra mer avancerad stavkontroll än som så. Tack för mig. Tack så mycket, Kjetil. Vi går raskt vidare igen. Nu har vi ett Informaker-team. Vi har ett Newspilot-team som tänkte visa er hur ni kan följa er printproduktion i er mobil. Ja, vi är som sagt ett kombinerat team
just pilotutvecklare Kalle och jag, och sen Fredrik heter jag. Och sen har vi en apputvecklare Henke, så vi har slagit ihop två team, och sen fick vi också hjälp av Joakim Holmeby att designa våran app som vi skulle göra. Tjusigt. Mm. Så vi utgick från det här att vi ville visa ett antal produkter på en tidning. Nu jobbar ju tidningar mer med produkter istället för organisationer. Så därför listar vi alla organisationer, och sen under där så listar vi dess sidor. Och det här kan ju vara smidigt om man som redaktör vill gå hem på kvällen, inte vill plocka upp sin dator, så kan man hålla sin app och titta hur det sker under dagen med, eller under kvällen med sidproduktionen. Japp, ska vi se om det funkar live. Skruva upp upplösningen lite, Kalle. Jag tror du får öka upplösningen lite för att det ska funka. Eller? Nej, ni mifflar till det. Ja, det ni ser nu, det är våran, tyvärr kunde vi inte köra mot en riktig kund, för vi hade inte riktigt okej med certifikat och sånt. Så vi kör mot våra lokala testserver, så ni ser lite konstiga tidningar med konstiga produkter. Men det vi listat nu, det är alla organisationer som ni ser, North Coast News, South Local News och dess underliggande produkter. Så när vi klickar vidare där, så går vi vidare till, hamnar vi på dess delprodukter. För att kunna göra ett lite mindre urval när det gäller sidorna. Och det är de här delprodukterna vi har här. Och här visas då sidorna. Och nu har vi inte visat jättemycket sidor här. Så vi väljer datum som vi vet att vi har. 15 maj exempelvis kan vi ta. Så. Och det listas alla sidor nu som produceras den här dagen. Och här har vi tumbar. Vi ser till vänster också statusen som sidan har just nu. Och sen har vi tummarna som har producerats, ser vi till vänster. Och klickar vi in på en av dem så kommer vi vidare till en preview som har skapats. Kan man se om den ser okej ut. Ja, och den går ju att zooma in. Även om det bara är en JPEG nu då, så kanske det inte blir så jättefint. Men... ja, så kan man bläddra vidare bland sidorna här också. Så. Och sen när man går tillbaka så finns en informationsknapp där, men den har vi inte hunnit göra klar. Men där kommer lite extra information om sidan som avdelningar och ja, etc. Jag vet inte exakt. Ja, det var allt. Tack. Det var väl superfint, va? Ja. Vad säger du? Ska vi dra vidare den till en produkt, eller? Ja. Ja, då säger vi tack till er om vi inte hade någon mer fråga. Vi hade ju inte, jag såg ju nu, det hade varit roligare att köra mot en riktig sidproduktion. Vi är ju inga, vi gör ju inte så många sidor. Supertack i alla fall. Switchar vi lite där. Det kommer av sig själv. Vi går vidare faktiskt till sista presentationen, som är Hans och Tim som normalt jobbar med Open Content, som har gjort en lösning kring kognitiva tjänster för att berika bilder med metadata. Det låter ju spännande också. Ja, vi har jobbat lite grann med att försöka få extra information till bilder. Och när Peter pratade med mig här så ville han ha någon slags tema, och det här är ju lokalt tema. Och jag tänker att det här är ett sätt att ge lokalt media globala muskler. Och vad jag menar med det, det får ni se snart. Spännande, Hans. Vi har gjort så att vi har kopplat på oss på Gota Medias publika open content. Det vill säga den open content som innehåller artiklar och bilder som publiceras kontinuerligt. Och där har vi kopplat på oss något som kallas eventloggen. Så allt eftersom bilder publiceras så dyker de upp på den här sidan.
Så ni kan säga att senaste bilden som publicerades var 12.59. Och där kom en bild till som publicerades. Så att vi följer kontinuerligt de bilder som automatiskt, vi följer dem automatiskt som går ut i produktion och kommer visas på någon av Gotas olika, eller ja, Gotas olika sajter. Och varför följer vi de här? Jo, för vi är lite intresserade av att se hur kan vi använda globala kognitiva tjänster för att hämta in information om bilden. Vad vi har förstått så är det att bilder generellt sett är ganska värdelösa när de en gång har använts därför att de är dåligt taggade. Så att jag kan inte hitta en bra bild när jag söker vidare. Jag behöver ha något metadata på bilden och lägga dit. Så att vi kan ta en godtycklig bild. Vi tar den här personen och klickar på den. Så den här listan, den har ju en länk som ni såg med ett ID på bilden. Och det är den här bilden. Och då skickar vi den bilden till två olika företag. Det ena heter Amazon och det andra heter Google. Deras tjänster heter, för Amazon så heter den Recognition och för Google heter den Vision. Det finns två andra stora aktörer, IBM och Microsoft. Vi har inte haft tid att använda deras tjänster, men man skulle mycket lika gärna kunna ta deras också och lägga här. Så den här bilden har nu gått igenom de här två olika tjänsterna för kognitiv behandling av bilden. Och då har vi fått lite labels. Så vi har, på den ena sidan har vi Amazon, det förkortas AWS, och det andra är Google Vision. Så här kan vi se att tjänsterna ger inte exakt samma labeling för samma bild. Nu har jag väldigt lite tid på mig. I den här bilden finns ingen text. Skulle det finnas text så skulle den texten extraherats ut och gjorts tillgänglig och kunna läggas in i en open content och göra sökbar. Alltså det vill säga text på en bild. Vi ska titta på ett sånt exempel. Här har vi hittat ett ansikte. Det är en gul ruta och det finns en blå ruta. Index talar om vilken person det är som är identifierad. Och datat om den här personen presenteras på det här sättet för de här två olika leverantörerna, Amazon och Google. Så den ena kan tala om kön, ålder, kan tala om munnen är öppen. Det kanske är jätteviktigt om man har mustasch. Så man kan alltså söka på bilder med kanske kvinnor som har mustasch, om det nu skulle vara kul att söka på. Jag kan också få reda på lite mer om känslan den här personen då har i bilden. Och det är väl det som Google mer har tagit fasta på. Alltså anger, vad står det? Headwear, om man har något på huvudet. Joy, sorrow, surprise, underexposed, likelihood och så vidare. Jag pratar inte så mycket mer om vad det betyder. Eller så. Jag hoppas att ni förstår hur man kan använda detta. Google visar och har också något som är för webb. Så den kan göra en best guess. Man skickar in och då säger den bästa labeln för den här skulle vara speaking. Just den här bilden, den finns också här på den länken. Då har Google hittat exakt samma bild på den här platsen. Visuellt likadana bilder finns det exempel på här. Här finns delvis likadana bilder. Här finns bilder som har, eller sidor som har den här bilden på sig. Och längst ner så kan man också se föreslagna labels som Google har. Och Google vet att det här är Ylva Johansson. Det är Sveriges Television som förmodligen är den utgivare av bilden. Det är Sveriges regering, det är svensk socialdemokratis parti och så vidare. Så det var en extremt tur jag hade här att hitta den. För just att hitta en bild som någon annan har publicerat och hittat så mycket av, det har visat sig vara ganska svårt när vi har suttit. Och vi ville ha en sån bild för att dema en sån bild för er. På den här sidan har vi skrivit en liten about. Och
Och jag vet inte, jag tror jag har pratat mina minuter nu, va? Jag tror du kan fortsätta faktiskt. Ja, det är ju kul. Okay. För att det är ju så här, när man inte har tid att tala om en sak, så kan ni själva gå till den här IP-adressen. Så kan ni titta på det jag nyss visade er och läsa om det. Och det ska funka på mobiltelefon också. Så det är bara att koppla upp sig om ni har lust. Men jag pratar gärna lite till om man kan testa med bilder, ja, helt enkelt. Där. Ni kan testa med mobil, företrädesvis en browser och en PC. Det blir ju bästa upplevelsen. Eller en Mac. Eller Mac. Ja. Ja. Mac och PC är samma sak. Jag kör Mac. Ska jag visa lite exempel som jag har tagit med mig? Som vi har hittat under resans gång. Exempelvis så det här med textigenkänning kan vara lite kul att se. Så vi tog den där. Nu ska vi se. Ni ser, mitt batteri håller på att ta slut också. Så att jag får inte hålla på. Alla kämpar mot dig, Hans. Ja. Alla kämpar mot dig. Ja. Ja, tack. Tusen tack. Nu kan jag hålla på hur länge som helst. Det jag ska säga är att när ni klickar på den här länken så tar vi bilden och skickar den. Så vi skickar den inte alltid eftersom eventet kommer, utan vi tar den när man väl. Och därför tar det en liten stund innan den här preview-sidan laddas. Vår tanke är ju att man skulle kunna automatisera det här. Det vill säga att man sätter en lyssnare på Open Content och väljer ut den eller de kognitiva tjänster som man vill använda. Och sen så gör man om det till metadata som man faktiskt berikar bilden med när den kommer till systemet. Så att det här går, och det är den enkla biten eftersom vi jobbar själva med Open Content. Så den svåra biten, det var just att se hur ser datat ut och kanske också göra det möjligt att kunna jämföra resultatet på mina egna bilder mot olika tjänster. För då kan jag ju faktiskt plocka russina och kakan. Om vi tittar på den här så tog jag den mer som ett textexempel. Här ser ni att här är en skillnad. Jag får fler labels från Amazon och färre från Google. Sen om det är kvalitet bättre hos Google eller inte, det får någon avgöra. Och det var inte egentligen därför jag har det här exemplet. Utan det här exemplet är, här är ju en text. Och den texten kan jag plocka ut från bilden. Och där tror jag att Amazon är otroligt mycket bättre än vad... Nej, jag tror att Google är mycket bättre än vad Amazon är. Och det kan ju vara värdefullt att kunna faktiskt göra texten som finns i en bild sökbar. För det är den inte idag. Så bara där finns ett användningsområde för en sån här tjänst. Sen är det inte så mycket mer att titta på här. Det blev väldigt mycket text. Och det var meningen. Det finns ju inga ansikten som ni ser. Och här kommer ju då webb. Och den här hittar man inte på många ställen i världen. Så det är en ganska unik bild. Jag hade ett annat exempel också, tror jag. Du får en minut, Hans, till bara. Ja, då tar vi kokain. Ja. Bra val. Ja, jag vet inte, jag har aldrig provat. Men... kom igen nu då. Här finns en bild på kokain. Och den här har jag valt som intressant just för att när vi tittar på webb. Så ser vi att den här bilden, den finns på en förskräcklig massa platser. Så tydligen är det populärt med kokain. Och ja, ni ser själva. Och det här kan man göra lite olika saker med, tänker jag. Ett sätt är kanske att hjälpa journalisten och visa att den här bilden faktiskt, den ska du inte använda. För den är överanvänd. Den finns överallt. Mm. Eller, och det här kan ju också vara ett sätt att hitta bilder som man kanske lånar någonstans ifrån. Kanske är lite dumt. Och då ser man att det är dumt eftersom den finns på många ställen. Så det här kanske inte är det man ska påföra bilden. Utan det här är kanske någon mer feedback man ska få när man faktiskt tänker använda en bild. Och att man kan fråga, är det bra att använda den här bilden? Är den söndertjatad? Det vi tyckte var det roligaste med den här bilden...
Och det är det vi får avsluta med då. Eftersom det är den bästa labeln. Best guess label, droger. Men vi hittade något annat också, va? De har ändrat på det. Så under tid, innan stod det just så här, kokain, 2 milligram. Ja. Ja, tack för oss. Tack så mycket. Ja, det var det. Ja. Hörrni, Hans och Tim får också avsluta det här. Vi får säga jättetack för att ni lyssnat uppmärksamt. Visst var det ganska spännande grejer? Otroligt mycket, eller hur? 20 timmar, ett rum med 40 människor och så kommer det ut här. Helt galet. Ja, vi får nästan göra en superapplåd, ska vi inte göra det?